Och på den andra banan, bana nummer två på kyrksidan, ser vi västmanlänningarna från Kolsva. Helt CF i 1-0-ledning mot Löftadalen. Hallänningarna från Frillesås. Röda byxor har vi på hallänningarna. Där har vi matchen på bana tre gång. Björk SK alltså har dominerat hittills, obesegrad genom grundserien. Och leder också behändigt med en 1-0 med en etta. Kan Unnaryd komma tillbaka? Har imponerat vid ett flertal tillfällen tidigare, men fallit igenom lite grann på sluttampen här nu. Och det är fortfarande, ja då, det är uppe ett stål som biter. Definitivt, och det biter knappt. Det skär som en kniv genom smör. Och där har vi.